Lisa, jag bor i Mellangården. Mina brorsor också. Lasse och Bosse heter de. Någon syster har jag inte. Men i Norrgården, där bor Britta och Anna. Vi är tillsammans varenda dag. Glöm inte att köpa lite bröstsocker åt mig. Nej då farfar, så glömmer vi inte. Han är bara farfar åt Britta och Anna förstås. Men alla vi barn i Bullerbyn kallar honom farfar ändå. Jag var sju! Jag var sex! Hej då! Olle! I Sörgården bor Olle och hans hund som heter Svipp. Och så hans lilla syster Kerstin. Tre barn är vi inte här i Bullerbyn. Men det räcker. Och så har vi våra mammor och pappor förstås. Oskar är vår dräng och Agda är våran piga. Läsning, spring till skolan så att vi inte kommer sen. Kör till! Vi har talat om vilka som finns i Bullerbyn. Här bor skomakan. Snäll heter han. Goddag. Fast han är inte snäll. Inte det minsta. Ska du äta upp massäcken redan? Ska du ta dig till frukostrasten? Jag kan väl lika bra ha den i magsäcken som i ryggsäcken. Alla vi barn går i skola i Storbyn. Det är en bra skola. Särskilt när man har haft sommarlov och längtar efter att träffa alla sina kamrater igen. Jag tänkte att nu får man ingen ledig stund förrän det blir jullov. Åh, vad det skulle dröja länge. Thank you.
Det kändes som det aldrig skulle bli jul. Att tiden bara kan gå så långsamt. Ett sånt sadla regnande. Det blir ingen snö till jul. Men det är en vecka kvar i alla fall. Det kan ju inte ändra sig. Det blir ingen snö har jag sagt. Jag blev så ledsen när Lasse sa sådär. En jul utan snö, det kunde man ju bara inte ha. Lisa. Vakna. Vakna nu. Titta ut får du se. Bokstaven B. Sara? Vikingar. Vikingar, det är bra. Anna? Ville. Ville. Det verkar visst ha blåst upp riktigt ordentligt. Ja, jag hoppas det inte blir värre, för då blir det inte lätt för er att ta det här. Jag tror det är lika bra att ni barn från Bullerbyn tar och packar ihop era väskor och går hem nu med en gång innan det blir ännu värre. Ja. Vad håller ni på med?
Det var så märkvärdigt att stänga dörren. Kan vi få stanna här tills stormen är över? Förbaskad ungar. Ut och vänna i sånt väder. Va? Men vi kom ju från skolan. Ja, ja. Det är väl inte något skjut om. Jag får dras ner i halsen dag. Kom in då. Vänta där och häng. Mammas skor. De blir nog aldrig färdiga. Tänk om vi måste stanna här innan var. På snöplogen allihop. Vilken tur att pappa kom. Annars hade vi nog fått vara kvar hos komakan hela natten. Sådär ja. Nu är det riktigt varmt. Så får ni ta lite mer soppa så blir ni snart varma. Sådär. Så Lasse lite grann också. Så. Tre stora fina granar högg vi. En till Norrgården, och en till Mellangården, och en till Sörgården. Och en liten gran till farfar. Ljudkärra.
Snarare, de ska också märka att det är jul, känns det ju. Till salen hos Evander Beijers motorfabrik vinner vi ett par glasögon och splittade vid Dåbro återfås på denna tidningskontor. Midsommarafton morgon, då badar vi alltid i vårt brygghus. Agda skrubbar oss alldeles rena. Och sen får vi ta på oss finkläderna. Då känner jag att det är jul. Du kan se en fin gran i farfar. Det ser jag in i huvudet. Kan du se hur röda äpplen är? Ja. Det är bra att röja det här. Lasse sa att de där timmarna på julaftons eftermiddag, när man bara går och väntar och väntar. Det är sånt som folk blir gråhåriga av. Vi väntar och väntar och väntar. Men underligt nog var mitt hår lika brunt som förut. Den som får mandeln i gröten, för den blir gift innan årets slut. Titta, jag fick mandeln! Men ja då. Den har gått mitt i tur, ni fick vara sin halva. Mandeln, den gick mitt i tur, Agda blir nog Oskars fru. Din tur, Bosse. Måste jag det? Jo, alla måste rimma till gröten. Ja. Nu orkar jag inte äta mig, för nu vill jag ha mig julklappar. Ah. Åh. Det var det sämsta rim jag hört i mitt liv. Vadå? Men Maria gömde och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herrarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för allt vad de hade fått höra och se. Alldeles så som det hade blivit dem sagt.
så sjunger vi. O du saliga, o du heliga, Norre bringande juledag. Ära oss i Herran, nära och fjärran, änglar förkunna Guds väldighet. Annandag jul får vi på kalas till moster Jenny. Vi fick åka släde i många timmar. Nu ska vi alltid äta när det är så roliga. Kom då, jag pushade igenom för alltid. Kom nu Lasse, det kan vi äta med sillsallad. Stora människor måste inte göra någonting annat än äta när de är borta på kalas. Jag förstår inte hur man kan äta sillsallad. Stackars dem.
sista med kalaset hos moster Jenny. Det var att vi skulle ligga kvar där över natten. Jag tycker om att sova borta. Och tänk vad det är skojigt att ligga på golvet. Mamma och moster Jenny hade sagt åt oss att vi skulle akta oss för vaken. Men Lasse, han ska jämt göra sig märkvärdig. Tänk, jag begriper inte vad du hade vid vaken och göra. Du kunde gjort mig en så lycklig barn. Tänk, Lasse, om du hade kommit hem med drunken. Jag heter inte drunken. Nyårsvakor, det är någonting som jag tycker om. Britta och Anna och jag bestämde att vi skulle ha en. Och då bestämde Lasse att han och Bosse och Olle också skulle vaka in det nya året. Hur går det med elden, Britta? Ja, jag måste ha lite mer sländer. Så här fint har de inte pojkarna. Jag vet! Vi smyger och ser om de har på sin gamla skräpvaka. Ja! Nej, jag måste nog passa ljusen. Killarna var inne i Lasses och Bosses rum. Jag ser inget. Jag går och tittar genom hålet på vinden istället. Ovanför våra rum är det en stor mörk vind. Och genom en springa i golvet kan man kika ner på killarna.
De har somnat ifrån alltihop. Svaka till oss. Nej, godis och pepparkakor. Enbärsdricka. Ofens pappa. Nej, du har ju egen. Farfar har gett oss en massa blyklumpar. De smälter vi i en skopa i spisen. Det verkar som jag ska bli kung. Det här är en kungakrona. Det är en bot, vet jag. Det betyder att jag ska gå i skolan nästa år. Titta, vilken fin. Det är en cykel. Ja. Och jag som alltid har önskat mig en cykel. Lisa, vilken klockan? Halv elva. Jag går och lägger mig. Och vakar på din säng. Eller? En loppa. Men det påminner om dig. Du kanske får loppa nästa år. Vilken nos. Jag bara gling. Hoppas inte nu. Kan du ta med? Här ligger jag och vakar. Bara du inte somnar. Nej. Det är dörr. Nyårsnätter är längre än andra nätter, tror jag. Det känns som de aldrig ska ta slut. Oj, hon är snart torr. Kom, Lisa. Bosse. Hör du, din dönicke. Ska du inte vara med när nyåret kommer? Hörru. Vakna nu då. Bosse. Hörru, vakna nu då. Kom! Vi ställde oss vid fönstret och tittade ut. Ifall man kanske skulle kunna se när det nya året kom. Det nya året, det lever! Hurra! Men det var precis som förut. Skolan igen.
Fröken tyckte det var roligt att se oss igen. Hon bjöd alla barnen på karameller eftersom det var första dagen. Skål. Jag kommer från Stockholm. Fröken hade varit där på jullovet. Det är enda gången jag har ätit karameller som jag köpte i Stockholm. Tack. Du får en sån, räcker det då? Ja. På första rasten bytte Anna bokmärke med Greta i våran klass. Hur många bjuder du? Ja. Jag har inga, men Anna har fått ganska många julklapp. Jag skulle också vilja ha bokmärken. Det ska jag önska mig när jag fyller år. Vilkens har åter misslyckats. Polarforskare Vilkens har återvänt till Fairbanks i Alaska och sedan för andra gången misslyckats i sina försök att utforska de okända arktiska regionerna. Han förklarar att han avstått från expeditionen för i år och ämnar återvända till Förenta Staterna den 12 juni. Dynamitarderna lurade på byte. Ett dynamitinbrott förövades natten till fredagen med tegel och träverfenande utpistor. För ekorren, vilken hotas av utrotning genom förstärkt beskattning på grund av de höga priserna på ekorrskinn. Styrelsen hemställer om förordnande att kommunalfullmäktige begärt yttrande över källarmästare i CEO ansökan om försäljning av pilsnerdrickan från AB Centralt. Fyra minuter före fulltid av ställningen 1-1 och avgörande tycktes vara färdigt, vilket är ögonblick som helst. Men vilket av lagen som skulle ha på med steget var svårt att säga. Så kom Vimmerbys turkula i form av en skruvad höjdboll som säkert nickades över den utrustande målvakten och in i tummarbuken. Ja, då slutar vi för idag. Slut för idag. Tack för idag. Adjö. Oj, jag glömde en sak bara. Jag tar tillbaka. 1 april, då hade vi kul. Då får man lura vem man vill. Till och med fröken. Och det gjorde vi. Dagen innan hittade Lasse på vad vi skulle göra. Och alla tyckte det var så bra påhittat. Nästa morgon kom allihop till skolan redan 6. Fast skolan började inte förrän 8. Men klockan i skolsalen var ju redan 8. Gå in och sätt dig allihop så kommer jag på minuten.
sin egen klocka för att gå och pipa. Oj, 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 så frägligt. Jag förstår inte att min väckarklocka inte har ringt. Ja, du skulle ha ringt för länge sedan, du fyllig. Ja, är det någon som kan räkna upp de fem världsdelarna? En gubbe till Norrgården, men han köpte bara skrot och tombuteljer. Han har fått mera sten. Sten? Sa du sten? Ja. Hur mycket får man för en hel säck? Inte ett enda öre. De minns hon inte utav mig. Men Lasse sa ju. När det blev påsk, då hade våren kommit på allvar. Vi gjorde fint på våra tomter allihop. Jag hade gjort dimmelonsdagspass.
Såna där som man sätter fast på ryggen på folk med en knappnål. Utan att de vet om det. Och jag tänkte bjuda Britta och Anna och Olle på påskalas. Så vi målade påskägg. Detta ägg är till Anna istället för pyttipanna. Albertina har nog lagt de här äggen. Hur vet du det? Ja. Jag känner igen dem. Jag har bott i Söna, Värpes och Döna. Det som inte har något utbytt är ett ägg. Kattungar och hundvalpar och smågrisar. Och sötare än Kerstin till och med. Men det törs jag inte säga så Olle hör det.
hejsan. En lammunge har dött. Nej, varför då? Hans mamma hade nog inte någon mat åt honom i sitt djur. Han var så liten så han hade nog inte klarat sig då. Det här är tvillingen. Den stackaren dör nog också. Jag vill inte att lammungen ska dö. Du bara lilla gråt inte. Jag vill gråta. Stackaren kommer inte ge honom lite gräs. Nej, det går nog inte. Hans mage tål nog inte. Men vi kunde kanske ge honom lite mjölk med nappflaska. Vill du göra det? Får jag verkligen det? Ja, du kan ju försöka. Men det kan nog bli ganska roligt. Pappa sa att om jag tog på mig det arbetet så skulle jag få lammungen till min egen. Åh, vad jag blir lycklig. Jag med. Pappa, kan vi inte göra med lite grädde? Han är ju så mager. Nej, då dör han förstås. Han ska ha mjölk. Just det, med vatten. Mata, mata, mata. Får en gång. Äta. Tänk att man inte ens kan få sova ut en söndagsmorgon utan att Lisa går och får en lammunge. Det sover ju för mycket. Vet ni vad han heter? Nej. Han heter Pontus. Har han sagt det? Nej, men jag har sagt det. Pontus tror nog att jag är hans riktiga mamma. Det tror jag också. Det ser lik ut folk. Mamma! Jaha, Kristina, hur mycket är 4 gånger 7? 30. Nej, har du nog inte läst på sjuans tabell ordentligt. Greta? 28. 28, det är bra. Olle, varför sitter du med fingrarna i munnen hela tiden? Jag har en löst hand. Har du en löst hand? Om du får väl dra ut den då. Dra ut den när du kommer hem så får du se gluggen imorgon. Då är det. Ja. Men Olle är livrädd för att dra ut händer. Inte ska du vara ängslig för en löst hand, sa vi. För det är bara när man själv har en löst hand som det är kusligt. Jag vill hjälpa dig, Åsa. Kerstin. Hej då. Hej, Kerstin. Hej då. Vad var det? Den där kan jag knipsa bort åt dig som ingenting. Du knipsar inget. Jag binder fast tråden i Rosas horn. Varför det? Fattar du inte? Jag tar ett spett och så stryker det framför Rosas nos. Så på Rosa bakåt och så ryker tanden ut. Hjälper till rumpa, det är vad du ska ha. Men på något sätt måste du få ut den. Fröken vill ju se glugg imorgon. Tala inte om det. Fröken kanske har glömt det. Hon glömmer aldrig. Jag ska ta ut den åt honom. Utan att han märker det. Inte får du se. Sover du? Nej. Tjata inte. Går ni inte och lägger er? Alltså, det är inte du.
gå. Jo, då. Tandläkare Lars Eriksson uttänder under full bedövning. Vadå bedövning? Ja, synbedövning. Det finns inget bättre. Sover du inte? Randig sömning. Hörru, jag kanske är sjuk imorgon. Ni behöver inte vänta på mig. Vadå sjuk? Ja, jag har ont i magen. Det var för tant. Sov nu. Ja, ja. Bara vänta. Din tur, va? Nej, det är din. Oj. Thank you.
Va? En dag sa pappa att jag måste försöka lära Pontus att dricka mjölk ur en bunke. För han kunde ju inte hålla på och ha nack tills han blev en stor bagge. Drick mjölken vet jag. Är det dumt? Det är bara att sätta igång och dricka. Pontus är inte alls dum. Du förstår inte två lärmångar. Drick då Pontus. Joho. Drick nu då. Det är jag. Drick då. Ja, vad bra Pontus. Gott. Det ser du, det är bara att dricka. Du kan ju. Duktig Pontus. På pingstafton var alla de stora bjudna på kalas. Till prästen i storbyn. Ska det inte bli roligt, farfar? Ja, det är det man får se. Jämt är det kalas. Anna och jag skulle passa Kerstin. Annars hade inte tante Elin kunnat följa med på kalaset. Britta låg i sängen och var förkyld. Så det fick bli Anna och jag bara. Hejdå! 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 Måste ni nödvändigtvis öva på min syster? Olle ville nog passa Kerstin själv. Men han skulle vara i lägen och passa korna istället. Nu Kerstin, nu ska vi ha kul. Vill du åka kärra? Ja. Tyst med dig. Nej!
lägg dig nu. Nej! Du ska sova nu, förstår du det? Jag vill inte. Du får vara tyst. Jag vet väl inte nu, va? Nej, det var inte så farligt. Nej! Kanske ont i maken. Blindtarmen eller någonting. Men oj. Ska du sova nu? Lägg dig ner. Ska jag äta på? Vårställe. Ett särskilt vårställe i ett dike. En liten lyckstiga. Vadå? Vad lycklig du är. Leka, det kan man så bra med Anna. Alltid brukar vi hitta på något. Det växer guldpudra i det där diket. Och rätt som det var så är till Anna. Ja, prinsessan guldpudra. Det visste du inte, va? Är du? I så fall är jag prinsessan Gullviva. Välkommen till mitt gröna slott, prinsessan Gullviva. Välkommen till mitt gröna slott, lilla guldpudra. Ditt slott? Det är mitt slott. Det är mitt slott. Nej! Joho! Nej! Jo, det är visst mitt slott. Sen var vi nästan lite osams en stund. Om vems gröna slott det var. Jo, därför jag kom på det först. Men sitter du på att guldpudra och guldviva var tvillingar och bodde i varsin ända av slottet? Åh, mitt gröna slott. Åh, min brusande älv. Åh, min susande skog. Åh, min... Vad gör du? Åh, mina vita, vita blommor. Åh, mina vita, vita... Kaniner! Och då för kaniner? Jag har två förtrollade kaniner i en bur av guld. Haha, det har inte du. Åh, mina små förtrollade kaniner. Hopp in i den gyllene bur. Ah. Vad gör du? Åh, min prins. Åh, min förtrollade lilla groda. Det är en förtrollad prins, förstår du. Åh, min vackra, vackra prins. Se! Jag kan få hålla honom? Nej! Håll du dina vita kaniner. Tänk om du verkligen är en förtrollad prins. Ja, jag tror det. I sagorna är alla grodor förtrollade prinsar. Och så måste man kyssa dem för att förtrollningen ska lösas. Nej, det skulle jag aldrig göra. Vi måste, Anna. Vi måste rädda honom. Nej. Jo, vi måste. Ja, då får du kyssa den. Börja du, prinsessan guldpudra. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. På det femte gäller det. På det sjätte smäller det. Vi ska nog vara riktiga prinsessor om du ska bita på en sån fulen. Han är nog hårt förtrollad. Ingen idé att jag kysser honom. Försök inte. Så går prinsessan Gullviva. Nej! Oj, ta honom! Oj! Men ta honom då! Min! Vi måste rädda honom! Där försvann han. Nej, vi måste rädda vår prins. Nej. Åh, min förtrollade prins! Åh, mitt gröna slott! Åh, min brusande! Åh, min vita, vita kanin! Nej, nej, nej!
Hon kan ni få se. Det borde vara förbjudet i lagen att sådana som ni fick bli barnsköterska. Det är det som var roligt. Gaga. Upp med armarna. Upp med armarna. Skokräsburk när det finns en sån som Kerstin i närheten. Jag tvättar vi det. Mm. Så tvättar vi lite mer här till denna. Mm. Tar vi bort den där skokräsburk. Oj, det rinner. Rinner Kerstin? Barnsköterska när du blir stor. Mm. Fast jag vet knappt förresten. Pontus! Men Pontus var i alla fall lite enklare. Han bara växte och växte. Pontus! Kom då! Pontus! Varenda morgon innan vi gick till skolan måste jag gå ner till fårhagen och ge Pontus mat. Lämmungarna skulle lära sig äta gräs. Men de måste i alla fall ha mjölk också. Det är klart det är bättre. Varför det till exempel? Ja, hundar kan man ju ha med sig överallt. Lammungen ska ju bara vara i hagen hela tiden. Ja.
Princip har till och med varit med mig i skolan en gång. Men lammingar är mycket sötare. Vad har han för lite av det då? När han bara går omkring en fårhage. Väldigt vad ni var munter idag. Har ni tagit med en lammunge? Jag håller på och läser om husdjuren, så jag tänkte att... Vad tänkte du? Tänkte att det vore bra om alla finge se en riktig levande lammunge. Kom fram med den här då. Alla fick komma fram och klappa Pontus. Och jag fick berätta hur jag hade tagit hand om honom och fått upp honom i nappflaska. Vad snälla han är. Har han gjort något bus då? Han hoppade upp på mig när han ville ha mjöl. Alla tyckte så mycket om honom. Han är lite busig ibland. Han är lite tunnig va? Ja. Och sen fick vi läsa i naturläran om fåren. Pontus var så snäll och duktig hela dagen. Men jag tror att han började längta hem till sin hage. Ja, Lasse? Jo, imorgon ska vi läsa om nötkreatur. För att ta med mig tjuren då? Nej, nu är allt nog med levande i skolan. Nu är det alltid lov att vara hemma igen, va? Hoppa in där, Pontus.
lammungen är inte skolmogen än. Tro mig. Kom nu.